Hör ljudet, sitter bra. Ingen kan göra allt, alla kan göra något. Tillsammans kan vi göra massvis i kampen mot cancer. Vi alla drabbade på något sätt. Min egen mor gick bort när jag var 20 år i cancer. Det tog 3 månader och det är ingenting som man önskar någon annan. Vi älskar våra liv, vi älskar att spela fotboll och vi älskar våra familjer. Och kan vi medverka på något sätt så att människor slipper drabbas av den här sjukdomen och kan botas, så tycker vi att det är fantastiskt. Den 12 maj är det match på Södermalms IP i Skövde. Vi möter TV-laget. Det är Patrik Ekvall, Patrik Sjöberg, Robert Prytz, Pontus Kåmark. Sjöberg, han kommer bara få plocka bollar i nätet. I början av april börjar vi sälja lotter till matchen. Du kan köpa hur många lotter du vill. Lotten är också din inträdesbiljett. Och det är fantastiska priser och alla pengarna går till Cancerfonden. Vi ska samla in så mycket pengar till Cancerfonden som det bara går. För det behöver vi din hjälp. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Tillsammans kan vi göra skillnad. Thank you.